Grattis på Star Wars-dagen! Nej, det är inte Star Wars-dagen idag. Jag vet inte vad det är för datum idag riktigt. Vad är det för datum idag? Det är dagen före nyårsafton. Ja, grattis nyårsafton! Yes. Men, det handlar lite om Star Wars idag, för att jag har lagt in en datapack. Du ska få se alldeles strax. Jag ska bara skriva /reload. Då ska vi se om jag kan ta... Så, nu ska jag spåna fram någonting här. Ja. Funkar... Spån! Funkar inte! Varför funkar inte för? Nu, jaha, det hackar bara. Har du fortfarande hög tick-speed eller? Nej, den är det. Okej, det här är Baby Yoda. Ja, jag klickar flera gånger. Den här Baby Yoda, han går omkring här och sen ibland så gör han ljud kanske. Han slår... låter som en hund. Ja! Där blinkar han. Han ska liksom äta soppa, han kan blinka och vrida på huvudet. Och om det kommer fram fiender så ska han spöa på dem. Det är en varg. Ja. Ska se om den, om man vill spöa på dem nu. Nej, han... Såg du öronen? Öronen liksom följde inte med huvudet. Gjorde de inte? Nej. Ashäftig ju. Vi kan ta fram ett skelett här. Men då kommer han bara brinna. Nu kanske... Ja, han gör någonting i alla fall. Jag tror han hoppar på och ska spöa på. Nu simmar han här. Han äter en liten soppa. Varför äter han soppa? Ja, men det stod ju att han skulle göra det. Han, vad långsamt han simmar. Ja, det är bra. Ska vi bygga Yodas hus nu eller? Ja, det tycker jag definitivt. Och så spånar vi Yoda där inne. Jag tror han är odöd. Jag trodde han skulle vara odödlig. Nej, det var två slag med ett svärd. Två slag med ett svärd, okej. Okay. Så ja. Baby Yoda är alltså inte the best i världen. Nej, han har inte kommit så långt än. Han är sämst i världen. Ja, det kan vi säga. På bilden du tog fram förut så... jag ska bara... Difficulty... Peaceful. Så. Nej! It is already set to peaceful. Peaceful. Ja, vi skrev samtidigt tror jag. Ja, det gjorde vi. Jag täpper igen här. Och ska vi bygga Yodas hus. Typ, där han bodde i Dagobah system. Oj, ja. Och det är typ en, vad sa vi, en upp och ner en kruka. Vilken färg är det? Mörkgrön. Den ser brun ut. Vad säger du om spruce? Ja, det är spruce igen. Nej, men det är typ brun terrakotta. Jag tänkte terrakotta är mycket bättre. Eller den andra Concrete. Concrete heter det, ja. Här har du brun. Ja, terrakottan ser lite, ja, lite skitigare ut. Den tar vi, terrakottan blir bra. Den är den har en äcklig textur på sig. Precis. Så det är typ... Den har en rund ingång i alla fall. Ja, ett träd fanns ju. Och så gick ju rötterna över huset. Ja, den är ju precis vid vattenkanten. Ja, men då bygger vi den. Ska vi bygga trädet bakom den då? Ja, men det här blir ju typ som på bilden. Det blir ju skitbra. Ja, det var ganska bra location här. Det är liksom, det är location, location, location. Ja, det är så man får tänka, jag vet. Det är ju det viktigaste i hela världen. Jag tar den sprusloggen här, för den är äckelbrun. Och så gör jag ett tjockt träd här. Ja, absolut. Som ska ha rötter som åker över hela huset där, ja. Titta, det här blir skitbra. Fan vad det hackar. Ja, okej, okay, så att jag för långt in. Jag winga lite, för den här går ju typ in. Går en bit bak så här, sen går den in i trädet. Ja, nu har inte jag bilden framför mig här, men... Ja, om vi gör lite så här bara. Men jag vet att det är som en liten hobbitgång som gick ut. Ja, precis. Precis. Jag kanske får fylla på lite här. Ja, jag tänkte om vi gör lite mer vatten, kanske. Nej, det här blir bra. Det här lilla hobbit hålet här som... Ja, för det ska sticka ut som en tratt. Eller som ett... Ja, jag tänker... Ja, sådär, ja. Sådär. Lite, han är ju liten, så han får ju ha så här. Lite lägre ner. Ja, just det. Ja, han är jätteliten. Där, så. Ja, det blir bra. Okej, då börjar jag med trädet. Mm. Och då ser jag också att det är väldigt... Det är väldigt... väldigt ljust det där inne i hans gång. Så jag sätter en liten lampa här. Ja. För det vill han ha, tror jag. Det vill alla Yodas ha.
Ja, Yoda. Jag tror att han kan spåna faktiskt fast det är peaceful. Tror jag. För han är gjord med armor stand, tror jag. Jaha, man tittar på en så stor att han var en varg. Okej, okay, ja, men de kan väl spåna i alla fall. Ja. För tusan. Sprusleaves. Nu ska det ju vara såna här löv i och för sig. Det här var oak. Vine, så... Ja, men precis. De här blir ju, i den här biomen så blir de äckliga mörka och inte alls ljusa. Ja. Precis. Vines har vi där. Och sen någon sorts rötter. Då kör vi sprus... Ska vi ta såna skalade? Ja, eller att såna här som går ut. Så. Vi har de här. Det är samma fast skalad sån. Fast det känns inte som rötter. Nej, det kanske inte gör. Och du tänker att man... Ja. Ja, det är de där du använder, precis. Ja. Jag tycker de här är svåra att bygga med. Ja, skitsvårt. Och de bara vrider sig lite alla möjliga håll, tycker jag. Om du bygger klart huset så blir det lättare sen med... Ja, den går liksom in här sen. Ja. Den försvinner in i... in i trädet. Jaha! Ja. Så trädet kommer att komma... Det är ju liksom ända här borta. Jättebamset i knölan bor i. Om vi trycker ut en Yoda här inne då. Ja, se om man trivs. Reload. Spawn baby Yoda. Nu klicka en gång. Ja, den hamnar på mig. Det kom två stycken ner fast tryckte en gång. Ja, för det flög ut den ur mig. Ja. Men nu duschar han eller någonting. Han blev blöt. Jaså? Han skvätte vatten. Han var ju vatten. Han är ju en hund. Ja, just det. Därför han skvätter vatten. Ja. Jaha, du gör ett superbamse jätteträd. Ja, det är jättestort där i jämförelse med lilla ingången. Ja, men det blir nog bra. Det är därför det blir rötter liksom lite överallt här. Ja. Om vi har någon rot här nere. Alltså, vad hackar när de uppdaterar att de hade fixat det här med ljusuppdateringarna. Ja, nej, det är lite obegripligt. Ja. Här, titta ner i vatten. Det här, oh. It's ungrippable. Ungrippable, obegripligt. Oh, greppvänligt. Ogreppligt. Ogreppligt. I can't grip it. Nej, det kan du. Nej, inte jag heller. I Chris know. Whip it. Men, för det är inte högt där. Inte vad jag har sett. Nej. På de här bilderna. Nej, det är det inte. Det är bara lite strax över huset. Och sen är det någon... Lite som den här, där den där apan i Lejonkungen bor till. Ja, just det, han bor ju uppe nu, tror jag, tre kronor eller någonting. Ja, typ lite så som det ser ut där han bor. Ja. Lite så. Precis. Bara kör lite random vines. Ja. Nu gör jag ett lock här. Så det ser nästan ut som det. Ja, men det tycker jag absolut att det gör. Alltså det här är ju så gott som en replika. Replika heter det. Ja, det tycker jag definitivt att det är. Så, men då sätter jag ut en till Yoda här nu då. Ja. Funkar det? Nej, kan det bara vara ta kill baby Yoda då? Så. Ja. Nu. Wee! Där har vi han, okej, nice. Spang kom du två in. Ur mig. Ja, det är en inne i huset. Och sen är det en här uppe, ja. Ja, den har ett armor stand på huvudet. Ja, vi kan gå in i spectator. Game mode, ja. Spectator. För jag tror att, ja precis, han är fullt av armor stands. Och han är en hund också, ja. Alltså, ser man det? Ja, så nu är jag Yoda här. Nu är jag hunden. Som tittar runt här. Ja, jäklar! Nu går jag iväg. Det var ju inte ett armor stand heller. Nej, det var det inte. Vad coolt. Creative, så. Jag får läska på lite löv här uppe. Ja. Och här nere sitter han då och äter sin soppa. Ja, för soppa, jag vet inte vad grejen var med soppan där riktigt. Men han kanske äter soppa i filmen. Jag vet att han snor ju Luke Skywalkers mat i alla fall ur hans ryggsäck. Alltså gör det? Ja, han är ju riktigt svinig. Det känns inte som han är en sån som äter. För man tror ju att han är bara en liten ful gubbe. Ja, gubbe är ju i och för sig, han är gammal. Men när han träffar honom, farbror. Han bara, jag letar efter Yoda. Åh, honom har jag hört om. Och så snor han Lukes mat och sådär.
Och sen visar det sig att det är han som är Yoda. Oh, nej, vilken twist. Plot twist som fixar allt. Det här är min plot twist. Min plot twist är. Alltså det här blir ganska bra. Ja, det tycker jag. Yodas lilla hus. Här skulle jag kunna bo. Ja. Liksom, ska... why not? Ta, är det ett spekt... Ja, men just det, spektet kan jag inte ta nu. Jag vill just ta creative. Så jag ska bara ta lite bild på han, tänkte jag. Så jag har för... Jag bara... få upp vinesen lite här. Ja. Ja, men det är typ så här som Yoda bor. Ja, det tror jag definitivt att det är. Så där ja, det är tickspiden uppe. Ja. Så där, titta här. Nice! Jag ska sätta lite brun här inne bara. Ja. Han fick en glowstone-lampa. Yoda. Ja, du har satt glowstone här. Ja, precis. För det ser så väldigt inbjudande och mysigt ut på den där bilden. Ja. Det är så jätteljus där. Så jag tänkte att det skulle vara ljust här inne. Och sen ska vi ta en kik när det är mörkt ute. Så att det är liksom lite scary, spooky så. Jag undrar om han kan spöa på en Iron Golem. Ifall de ens börjar bråka. Tror inte de gör det. Nej, det tror jag inte. Det skulle vara om du slår den först i så fall. Ja. Gissar jag. Nu ska vi se. Om jag kan... Nej, det kommer inte gå. Om jag går in i survival. Mm. Så slår jag Iron Golem, men då blir han sur säkert. Nej, det blev han inte. För han har ingenting att skydda. Ja. Det är ju survival. Jag är survival nu, ja. Jaha. Ja, jag tänkte jag skulle stå nära Yoda så att han blev arg. Ja, alltså, jag trodde att de blev arga fast... Fast de inte hade något. Nu låter han inte längre när jag slår han. Han låter när jag slår han i creative. Som en hund. Ja. Jag är lite svampar här. Svampar ja! I Dagobah finns det svampar. Jag kände att det var en sån grej som bara... Ja. Passar in lite sådär. Jag tror vi är klara faktiskt med huset nu. Det blir skitbra. Det här ser coolt ut faktiskt. Om man flyger omkring här i svampen. Ja. Och så ser man så... det här liksom, det är ju jäkligt inbjudande till äventyr. Så kolla. Där ja. Kolla vad hemskt det ser fint ut. Fint, ja det gör det. Det här ser ju verkligen ut som där han bor. Ja det gör det. Ja, nu på skärmen så finns det knappar att trycka på om man vill titta på nästa video, vilket vi rekommenderar att man gör faktiskt. Och vi ses imorgon. Klicka på video för fan som finns på skärmen nu. Ja, gör det. Ja, hej då. Hej då.